Jag tycker att det blev väldigt tydligt att vi har en regeringssida som är väldigt nöjd. De är belåtna med vad de har gjort. De tycker att Sverige utvecklas i rätt riktning. Och en taggad allians som pekar på allvarliga problem som måste lösas med konkreta reformer. Och jag tycker att det blev tydligt. I den här debatten har jag fått mycket beröm på sociala medier över att den är saklig och att folk kommer fram tydligt, alla politiker. Är du själv nöjd med din insats i de här duellerna och hur du lyfter fram Moderaternas politik? Ja, jag tycker jag kunde påpeka att vi har konkreta reformer som löser de problem vi har. Man måste både förstå problemen, se dem, men också erbjuda lösningar. Inte bara peka finger åt problemen, utan konkreta lösningar som kan förbättra Sverige. Och där tycker jag integrationen kanske är tydligast. Sverigedemokraterna önskar att det inte fanns några integrationsproblem. Socialdemokraterna, de bagatelliserar dem och tycker att allting i grund och botten funkar bra. Vi ser problemen och erbjuder en förändring som gör att människor kommer in i vårt samhälle. Hur särskiljer sig Moderaterna ifrån övriga partiers syn på integrationsfrågan? Ja, vi och alliansen har ju allt väsentligt samma grundsyn. Människor ska lära sig svenska, människor ska inte leva på bidrag om man kan arbeta. Det kräver lättare väg in till den första anställningen. Det kräver i vårt fall ett bidragstak som gör att man aldrig kan tjäna mer pengar i bidragen när man jobbar. Alltså många reformer som var och en inte är så stor, men som sammantaget gör att människor som ska vara kvar i Sverige också blir självförsörjande och kan bli föredöme för sina barn. I duellen mot Stefan Löfven, när ni pratade om poliser, så tog du upp antalet skjutningar. Hur ser du på det här att du använder nästan dagsaktuella nyhetshändelser för att göra politik av? Därför att det här är ju Sveriges allra allvarligaste problem med kriminalitet just nu. Det finns ju många andra som vi inte pratar om. Vi pratar till exempel inte om alla villainbrott och fritidshusinbrott och stulna bilar och bildelar och båtmotorer. De är också illa, för de tär på människors förtroende. Men det är riktigt grova, det är ju att vi har skjutningar varje dag. Det är knappt en nyhet längre när man har skjutningar. Det är fullkomligt oacceptabelt. Och då måste man göra saker, inte bara säga gång på gång att så här kan vi inte ha det. Lås in människor längre, då kan de inte begå fler brott. De flesta är väl överens om att man ska få slut eller få stopp på skjutningarna. Men finns det en risk i att hela tiden trigga upp läget genom att prata om nyheter som kan ha inträffat för bara ett par timmar sedan? Om 32 människor har dödats hittills i år, då finns det ingen risk att överdriva det. Det här är ett akut problem. 10 gånger fler i Sverige än i Tyskland till exempel. Det här är ett extremt stort problem. Om de tar över hela stadsdelar, då kommer alla andra tystna. Då kommer inga människor våga gå till polisen överhuvudtaget. Jag tror inte vi förstår vidden av vad som händer med samhällskontraktet när kriminella gäng tar över hela stadsdelar. Hur ser du på uppgifterna om en kravlista ifrån Sverigedemokraterna för att släppa fram dig som en statsminister? De får kräva vad de vill. Alliansen kommer förhandla om en ny politik för Sverige. Om Sverigedemokraterna föredrar att rösta på Stefan Löfven och stödja honom 4 år till, då får de göra det, men då bör de säga det före söndagens val. Men vad är det som säger att det ska räcka att få en alliansstatsminister som krav ifrån Sverigedemokraterna? Nej, men jag bryr mig inte om deras krav. Vi erbjuder en ny politik för Sverige. Alliansen är också Sveriges i särklass största gemensamma politiska alternativ. Ingen annan är större, ingen annan har bättre förutsättningar att lyckas i svensk politik. Men om Sverigedemokraterna på allvar hellre vill ha Stefan Löfven som statsminister än mig, säg då det före valet.